Så grund och botten är ju inte så jävla olika. Det var också därför vi stod och skrek på varandra första gången vi jobbade. Alex och jag, vi lärde känna varandra på Backa teater. Jag tror första produktionen vi gjorde, då hamnade vi i ett bråk och stod och skrek på varandra. I omklädningsrummet. Och sen sa Alex typ så här: fan, ska jag gå ut och dricka öl? Så gjorde vi det. Jag blev så glad när Alex hörde av sig och sa: jag vill att du ska göra den här rollen. Att få ändå gestalta sin gamla kompis. Och... det är ett sånt hedersuppdrag. Här skulle jag vilja göra som typ så här Natalie Portman i V för Vendetta, att man så sitter och gråter samtidigt. Det är ju väldigt speciellt att spela liksom en roll som ändå till det yttre baseras på en person som också finns i rummet. Och jag är verkligen inte där än. Men jag tänker också att det blir som en process att klippa av sig håret och ikläda sig i den här fiktiva liksom Alexander-håret.